inte alla musikaliska galenskaper. Läget? I Austin och Ally på Disney Channel. Förvirrade förhållanden. Stora hemligheter. Bästa vänner. Och passionerad kärlek. Vad kommer att hända med Violetta och de andra? Få svaret i de nya avsnitten av Violetta. Måndag, onsdag och fredags eftermiddagar klockan 4 på Disney Channel. Det är tid för dubbelt upp med skoj och trubbel nu när vi ger dig två avsnitt av Liv och Maddie att njuta av. Är du nervös? Jag har omringat dig. Om jag får en ny